Det är en lång och diger afton. Det är väldigt skojigt att ni har kommit hit så många. Det var just av aktionsgruppen att de hade gjort en SIFO-undersökning, fullständigt statistiskt riktigt. Hur många i Sverige som överhuvudtaget kände till världslandsavtalet? Det var 54% som inte visste vad det var. Men på frågan om man tyckte att man skulle släppa in NATO-trupper och uppge vår alliansfrihet, så svarade 56 nej och 26. Ja, 16, visst inte. Och alla partier representerade sa nej, utom ett. Och det var SD. Men alla andra var ju majoriteten emot. Ja, en gång, hjärtligt välkommen. Vi ska ila på. Den första artisten som jag hälsar hjärtligt välkommen är Linnea Erlund. Linnea är en sångerska som har specialiserat sig på italiensk bel canto-teknik. Något som väldigt få svenska sångare behärskar idag. Och som var den rådande sångtekniken i Europa under hela 1800-talet och början av 1900-talet. I kväll ackompanjeras hon av Olof Oskarsson. Som sjunger Händels Rinaldo, Lascia Chio Pianca. Oh.
ljuvliga sången. Jag ska vara lite lugnig innan allvaret kommer. Nato vår som är i himlen, helgat var ditt namn. Ske NATO-kommandets vilja i himlen, så och på jorden. Vår dagliga NATO-propaganda ge oss idag. Och förlåt oss vår gamla fredsretorik. Så som vi också förlåter dem vi exporterar vapen till. Och inled oss inte i alliansfrihet, utan fräls oss från självständighet. Till riket i NATOs och makten och härligheten i evighet. Amen. Men också att ställa frågor, att ifrågasätta, att tänka själv är viktiga vapen i ett demokratiskt samhälle. NATO är en kärnvapenallians. Och vart leder oss då världssamtalet med NATO? Ja, vill du ha kärnvapen i din kommun och bli förstahandsmål i ett krig? Den frågan bör ställas till alla ivriga NATO-anhängare i riksdag och kommuner. Kärnvapen är nämligen en konsekvens av ett medlemskap i militäralliansen NATO. NATOs försvar vilar på kärnvapen och på användning av dem. Och den här självklarheten måste ingå i diskussionen om NATO-medlemskap. Ska vi acceptera att garantin för vår säkerhet ytterst vilar på de amerikanska strategiska kärnvapnen och att vi dras in i ett för oss helt nytt strategiskt sammanhang? Det vore en totalt förändrad svensk säkerhetspolitik vilande på kärnvapen. Ger vi oss ökad säkerhet? Nej. Men jag ska återkomma till kärnvapenfrågan. Men det finns också andra viktiga aspekter som måste med i NATO-debatten. Sverige ligger där vi ligger och det kan vi inte ändra på. Och i vårt närområde så har spänningarna ökat. Och utan tvekan skulle ett svenskt och eventuellt finskt medlemskap i NATO vid den 120 mil direkta landgränsen till Ryssland öka spänningen och risken för krig. Sverige måste finna kloka vägar att minska spänningen. Och istället för vapenskrammel bör Sverige återta samtalen med Ryssland på alla nivåer. Från statsminister, över andra ministrar, över myndigheter och institutioner till det civila samhället. Och bygga upp kontakten igen. Och det här betyder inte att man accepterar Rysslands aggressivitet eller brott mot folkrätten. Man kan väl som parentes säga att supermakterna har för vana att tala om folkrätten men inte alltid följa dem. Och det gäller inte bara Ryssland, det gäller också USA. Svensk och finsk neutralitet mellan NATO och Sovjet ansågs inte bara av Sovjet utan också av USA vara en fördel under det kalla kriget. Och det är fortfarande en stor fördel med en buffertzon mellan stormakternas intressen. Nu är det så att säkerhetspolitik är inte i första hand försvarspolitik, utan tvärtom, i sista hand, militära åtgärder. Den klassiska svenska säkerhetspolitiken utgår ifrån att dämpa och undanröja konflikterna, inte att utkämpa dem. Så säkerhetspolitik är i första hand något som egentligen ligger på utrikesdepartementet. Och den formas brett genom alla de olika instrument utrikespolitiken förfogar över. Jag ska bara nämna några. Internationell politik, diplomati, fred och nedrustning, kärnvapennedrustning, rättvisepolitik,
samarbetspolitik, biståndspolitik, handelspolitik, fredsbyggande, konfliktlösande, flyktingpolitik, stärkande av FN och begränsning av vapenhandel. Men också ett militärt försvar för att försvara Sverige. Men dock först när allt annat har prövats. Tonvikten inom säkerhetspolitiken måste för svensk del också i fortsättningen ligga på de icke-militära metoderna. Och då får inga öppningar ges för NATO-medlemskap, varken direkt eller via världsavtalet. Nu har statsministern deklarerat att Sverige ska inte gå in i NATO. NATO är inte svaret på en bredare säkerhetspolitik, säger utrikesministern Margot Wallström. Och det är bra, men det är inte tillräckligt. Det är också viktigt att klargöra varför vi inte ska gå in i NATO och inte lämna fältet fritt för Dagens Nyheter och allianspartierna i argumenteringen för ett NATO-medlemskap. Ett viktigt skäl för Sverige att behålla alliansfriheten, det är att den ger oss handlingsfrihet. Och den minskar risken att vi ofrivilligt dras in i krig. 200 år av fred genom en säkerhetspolitik grundad på neutralitet och alliansfrihet, på klok utrikespolitik, internationellt samarbete och aktiv freds- och nedrustningspolitik har gynnat Sverige väl, inte bara under de två världskrigen och det kalla kriget. Varför skulle man överge en under 200 år framgångsrik politik? Inget land kan finna säkerhet på ett annat lands bekostnad. Säkerheten måste sökas gemensamt. Ja, det var kommentaren, det var huvudsentensen i det som kallas för gemensam säkerhet och som Olof Palme en gång tillsammans med en serie av statsmän presenterade. Och det här är lika angeläget idag som tidigare, men framför allt är det en modern säkerhetspolitik. Tillbaka då till kärnvapen. Många hävdar att NATO ägnar sig åt krishantering numera. Men NATOs kärnvapenpolitik kvarstår oförändrad, även om man säger sig lägga tonvikt på krishantering. De amerikanska strategiska kärnvapen förblir den yttersta garantin för NATOs säkerhet. USA och därmed NATO har därtill en doktrin om första användning av kärnvapen i strid med den svenska inställningen att kärnvapenmakter ska förbinda sig att aldrig använda kärnvapen först och att aldrig använda kärnvapen mot icke-kärnvapenländer. Sverige har sedan 1960-talet bedrivit en konsekvent antikärnvapenpolitik. Det är väl värt att säga i den här församlingen att den kom inte bara av sig själv. Det var mycket fredsrörelsen, ANSA, aktionsgrupperna mot svenska atomvapen, forskare, kulturarbetare och de socialdemokratiska kvinnoförbundet som tog den striden under Inga Thorssons ledning. Och grundsynen var att kärnvapen inte ger säkerhet. För tvärtom, den som förlitar sig på sådana vapen blir mer utsatt för kärnvapen och särskilt utsatta är stater som tillåter stationering av kärnvapen på sitt territorium. De blir betraktade som legitima mål för kärnvapenangrepp. Och den här aktiva och framgångsrika antikärnvapenpolitik som Sverige tidigare förde och som gav oss ett massivt stöd och trovärdighet under många år i FN, i realiteten var vi då en stormakt i de här frågorna. Den är inte möjlig att föra om Sverige är medlem av NATO. Och därtill så kan det läggas att den internationella domstolen i Haag 1995 klargjorde att användning av eller hot om användning av kärnvapen inte står i överensstämmelse med internationell lag. En förkrossande majoritet i den svenska riksdagen hade samma inställning i sitt svar till domstolen. Det var bara Moderaterna som var emot. Hur mycket är ett sådant beslut värt vid ett medlemskap i NATO där hot om kärnvapen eller användning av dem ingår? Vad får det då för konsekvenser för Sveriges alliansfrihet
om Sverige knyts fastare till NATO genom till exempel världsavtalet. Men nu är det så att något nej till upplacering av kärnvapen i Sverige finns inte i världsavtalet. Och enligt NATOs regler så deltar alla medlemmar i NATO i utformandet av alliansens kärnvapenpolitik. Det sker i något som kallas Nuclear Planning Group, där kärnvapendoktrinens genomförande, uppläggning av övningar och krishantering diskuteras. Enligt icke-spridningsfördraget, NPT, så får kärnvapenmakterna inte överlåta några kärnvapen eller kontroll över dem till någon som helst annan mottagare. USA hävdar att om man har kvar kontrollen över de här kärnvapen så föreligger inget brott mot icke-spridningsfördraget. Men den inställningen har inte Sverige haft, utan tvärtom hävdat att en sån utplacering är oförenlig med icke-spridningsfördraget. Nu är det så att kärnvapen har placerats ut i andra länder och en hel del finns fortfarande kvar. Användning av kärnvapen kan emellertid bara beordras av kärnvapenmakterna. Så med andra ord så skulle läget kunna bli gärna utplacering av kärnvapen också på svensk mark. Men beslut om användning av dem har Sverige inte med att göra. Under en följd av år så har Sverige ingått avtal med och anpassat sig till NATO. Jag ska bara nämna ett av dem. Det var 2013 i RPF, NATOs snabbinsatsstyrka. Där 8 JAS-plan med personal ska sättas in efter 30 dygns beredskap. 2014 så kortades den tiden till 48 timmar i en ny sån här readiness action plan. I vår, och det här blir någon gång i slutet på maj, så ska riksdagen godkänna världsavtalet. Det sägs beröra juridik och skattesatser, men handlar självklart om politik, säkerhetspolitik. Visst är det positivt att försvarsminister Peter Hultqvist vid Folk- och försvarskonferensen klargjorde att några kärnvapen inte ska placeras på svensk mark och inte heller NATO-baser. Men avtalet säger något annat. Det går inte att blunda för att också i världsavtalet kommer kärnvapen in. Djävulen finns som alltid i detaljerna. Och så här står det i 3 paragrafer som skulle kunna öppna för möjligheten att NATO för in kärnvapen i Sverige med stöd av avtalet i en kris- eller krigssituation. Paragraf 1-2 säger: NATOs militära aktiviteter, inklusive på en strategisk nivå som behövs för att vinna målet för varje strid eller fältåg. Paragraf 2-1 säger: syftet med denna överenskommelse är att etablera politik och tillvägagångssätt för eller i världlandet under NATOs militära aktiviteter. Och paragraf 3.3, den lyder: denna överenskommelse är avsedd att vara i överensstämmelse med NATOs doktrin och politik och erbjuder ett paraplyarrangemang och struktur för världsstöd. Ja, som alla vet så är kärnvapen en integrerad del av NATOs doktrin och strategi, och de ingår i NATOs militära aktiviteter som vi i världsavtalet därmed förbinder oss att delta i. Men det är viktigt att också påpeka en annan sak. Världsavtalet är ett ramavtal som undertecknades av Sveriges överbefälhavare och NATOs överbefälhavare för Europa 2 veckor före valet 2014. Det här ramavtalet ska senare preciseras i detalj. Och dessa preciserade detaljer lär med säkerhet bli sekretessbelagda och blir inte tillgängliga för diskussion varken hos allmänhet eller riksdagsledamöter. Så med ett godkännande av världsavtalet utan tydliga fastläggande om hur avtalet inte får tolkas, så överlåter vi bestämmanderätten utanför demokratisk kontroll. Och därför så är i nuläget
regeringens proposition viktig. Jag vill gärna säga att jag hade gärna sett att världsavtalet inte skulle genomföras. Och jag vet att de flesta av er alla arbetar för att det inte ska genomföras. Men tyvärr, nu är jag efter 35 år i politiken medveten om att om alla partier utom ett begärde ett världsavtal så kommer det att gå igenom i riksdagen. Men man kan göra saker. För det räcker inte med att inget kommer att ske med världsavtalet om inte Sverige bjuder in NATO. Eller med muntliga avsiktsförklaringar vid sidan av det skriftliga avtalet som försvarsministern gör. Skriftliga avtal är avtal. Vem vet vad som skulle ske vid en kris i Baltikum? Med en borgerlig regering där alla partier är för NATO och med en president i USA i NATOs ledande makt av typen Donald Trump som trycker på för att världsavtalets paragraf om möjlig NATO-bas i Sverige ska tillämpas. Denna NATO-bas i Sverige för att i kris försvara Baltikum är ett av huvudskälen för anhängarna till ett svenskt NATO-medlemskap. Med klara preciseringar i propositionen som sedan riksdagen antar så kan inte en borgerlig regering direkt säga ja till NATO-baser i Sverige. De måste först inför svenska folket och riksdagen begära att förbehållen avskaffas. Det vill säga begära att NATO och dess kärnvapenpolitik blir överordnad svensk lag. Så en väg att minska spänningen i Östersjöområdet och oron hos svenska folket är att tydligt klargöra hur det här avtalet inte får tolkas. Och det kan bara ses i den proposition som riksdagen lägger fram. Världsavtalet handlar om stationering av NATO på svensk mark under krig, övningar eller kris. Och det kan som det sägs bara ske på en inbjudan. Men avtalet har påtagliga brister och otydligheter som ger utrymme för tolkningar. Så de preciseringar som måste ske i propositionen som alltså regeringen ska lägga inför riksdagen, där måste det framgå 1. Att kärnvapen under inga omständigheter får placeras på svensk mark. Att varje ändring av avtalet måste föregås av politiska beslut. Det måste också framgå att avtalets skrivningar om baseringsområden inte kan avse NATO-baser på svensk mark och att befälsrätten över svensk trupp inte kan överföras till NATO. Till det här världsavtalet så har det också förts en formulering från försvarsberedningen och den citerar jag nu. Kunna ge och ta emot militärt stöd från NATO vid kris eller krig i Sverige eller närområdet. Det är väldigt nära artikel 5 i själva NATO-avtalet. Nu är den formuleringen ensidigt svensk och inte bindande. Men propositionen måste ändå fastslå att detta får inte ske automatiskt och att ett sådant uttalande inte får innebära att NATO automatiskt har rätt att placera trupp på svensk mark vid en eventuell kris i Baltikum. Sverige är alliansfritt och det ger oss handlingsfrihet. Men trovärdigheten till vår alliansfrihet, den kräver att i propositionen klart markeras att Sverige inte kommer att ge tillstånd för någon utomstående makt att använda landets territorium och resurser för fientliga eller hotfulla handlingar riktade mot andra länder. Och sådana klara preciseringar i propositionen inte bara nödvändiga utan undanröjer också oron för starkare närmare till NATO. Och nu arbetar man fram den här propositionen i försvarsdepartementet. Den ska läggas på riksdagens bord i slutet av mars för att rösta som i slutet av maj. Och det som nu gäller är naturligtvis att vi alla kontaktar våra riksdagsledamöter, framförallt i utrikes- och
försvarsutskottet, men också utrikes- och försvarsministrarna. Men nu kommer jag till det som jag tror kan ha effekt och som jag tror i det här läget är det viktigaste. Och det är att vi skriver personliga brev till landets statsminister. Han heter Stefan Löfven, statsrådsberedningen i Stockholm. Det räcker med den adress. Att vi där begär svar på frågor ställer krav. Och glöm inte att begära svar. Så kraven och frågorna till statsministern, de kan vara följande. Och jag har gett dem till arrangörerna så att det finns ett antal ex som ni kan ta med er om ni skulle glömma dem. De skulle lyda. Är du beredd att se till att det i propositionen framgår följande? 1. Kärnvapen får under inga omständigheter placeras på svensk mark. 2. Avtalets skrivningar om baseringsområdet inte kan avse NATO-baser på svensk mark. 3. Befälsrätten över svensk trupp inte kan överföras till NATO. 4. Formuleringen kunna ge och ta emot militärt stöd vid kriser och krig i Sverige i närområdet inte får innebära att det sker automatiskt och får inte innebära att NATO har rätt att placera trupper på svensk mark vid en kris i Baltikum. Och för det femte, att Sverige inte kommer att ge tillstånd för några utomstående makt att använda landets territorium och resurser för fientliga eller hotfulla handlingar riktade mot andra länder. Jag är tillräckligt erfaren politiker för att säga att skriva listor ger inga effekter. Men skriva individuella brev, personliga brev, vad man är rädd för, vad man tycker, vilken oro man känner och ställa krav på statsministern enligt de här fem punkterna. För det är precis, och det måste ske nu, snabbt, och begära svar ifrån honom. Det kan sätta ett tryck som är nödvändigt. Sen ska vi naturligtvis säga till varenda NATO-anhängare, varför vill du öka risken för att Sverige dras in i krig? Varför vill du avskaffa den handlingsfrihet som alliansfriheten ger oss? Varför vill du överge en 200 år framgångsrik fredspolitik? Och vill du verkligen ha kärnvapen i din kommun och bli förstahandsmål i ett krig? Tack! Jag talade med kanske en palmer för en tid sedan och sa att det inte är dags att skriva en NATO-text. Och då har jag skrivit en text på en gammal melodi. Många av er kommer väl ihåg att det var en konferens på Hotel Foresta om att rädda dollar. Och det var rätt roligt för att varenda FFG aktivist av en händelse befann sig samtidigt på Lidingö. Från alla buskar och snår och spårvagnar och bussar dök och upp något för att demonstrera. Helt suveränt. Det skrev då de flera grupperna en låt som hette Rädda Donna. Och till den låten har Karsten skrivit en ny text. Och det finns ett gammalt uttryck inom showbiz som heter att det är fegt att repetera. Och det har Jan Hammarlund och jag tagit fasta på. Mellan 6 och 10:06 så gick vi igenom vilken tonart som skulle passa. Nej, typ nog, jag känner varandra så länge, men det är första gången vi uppträder tillsammans. Hoppas att det går bra. En färs med Joel Kassan. För några år sedan kollade jag i pressarkiv på Dagens Nyheters ledarsida för jag tyckte att man använde samma metafor om och om igen. In i värmen, stod det. In i värmen. Ordet värme förekom 8 gånger på DNs ledarsida det året. 5 gånger av 8 betyder inte vad du och jag lägger in i begreppet. In i värmen på DNs ledarsida betyder in i NATO. Därav denna lilla visa.
hela Stockholms skärgård smyger ubåt Aristin. Vi måste in i NATO, nu har vi inget barn. Det känns väldigt kallt och ensam att stå här som neutral. In i värmen, vi fryser där vi står. I NATOs starka armar är det alltid sol och vår. Om ryssen över Östersjön och bankar på vår dag, ska vi gärna bli det friade som Libyen och Iran. Sen sa en röst på radion att om världen ska få fred, så ska Finland in i NATO och då måste Sverige med. Om det blir krig i Östersjön får man inte vara dum, då behöver NATO Gotland för att rädda Baltikum. In i värmen, det är dags att ge det fler. Om turken slåss med ryssen måste Sverige vara med. Vi ligger främst i fronten i NATOs stora plan. Det går säkert lika bra för oss som för Afghanistan. 200 år av fred har gjort ett mesigt folk av oss. Högst en vecka mot en stormakt kan Sveriges grupper slåss. Vi har levt i fred för länge, det är dags att tänka om. Kommer ingen vår att jämför när så kommer vi till dem. In i värmen, utan oss trygga till. Skickar våra bästa män, Jan Björklund och Carl Bildt. Om Putin tvingas möta dem, fler blir han säkert svar. Sen kan vi leva fria, så det ligger på Iran. För ett annat stort och skriva folk, så tänds ett hoppets ljus. Vad helst de bor i världen, ska vi bomba dem till grus. Om någon skulle käfta mot och inte hålla med, då skickar vi en drönare och skapar evigt fred. In i värmen, för vi är demokrati. Över vägen måste gå hit, en robustiven är i rik. Vi är de stora grabbarna som visat vad de kan. Vi kan åka på Somalia och Laos och Vietnam. In i värmen, för varmt där är nog vi. Det finns gott om tunga kärnvapen, våra strategi. I andra staters slagfält, vad menar det för roll? Över krig och fred i Sverige vill vi inte ha kontroll.